Hej, hallå, det här är Penguin KN. Och det har inte blivit mycket på Minecraft på senaste tiden. Och det har jag fått höra i comments dagarna ända. Jag har fått höra det i Steam och så vidare och så vidare. Jag har däremot spelat en massa Team Fortress 2 som jag funderar på att jag kanske till och med ska lägga upp videos om det däremot. Så vad som fattas för att jag ska göra det. Och ja, jag har så sett det i pumpar här förut. Så vi ska gå till dem. Team Fortress 2. Jag tycker själv att jag måste öva för att ja, annars blir det kanske inte för kul att kolla på om man dör eller någonting. Bland annat, och ni kanske undrar vad det är här. Jo, det är en kyrka. Jag har testat mig fram från och till. Vilket fall som helst. Funderar också, eller jag måste göra en ny bakgrund till min YouTube-kanal, tycker jag själv. Eftersom att den andra är en bild från Google, så att det känns inte riktigt som att... Jag tror inte den är copyright-skyddad eller något sånt där, men för säkerhets skull så ska jag se till att fixa det. Jag har också funderat på att kanske göra en typ av livestream eller liknande. Eftersom att det är många som har fått den här att inte, eller fått den att inte fungera, eller inte fått den att fungera, hur man nu vill lägga det. Varav jag tror jag skulle kunna hjälpa till att få det att funka som det ska göra. För att det finns olika versioner. Jag tror det har lite på mig om jag gör den i väst, öst, nord, syd eller vad som helst. Och då har jag möjliga versioner på hur man ska göra den. Så jag tänkte att då kunde jag ägna till exempel en livestream åt att hjälpa till folk som har problem med det. Kanske till och med joina deras server, eller om de nu har gjort det på en SMP-server eller liknande, kanske till och med joina då för att få den att fungera, eller bara joina i största allmänhets skull för skoj. Ja, typ. I alla fall, som ni har sagt flera gånger, att när kommer nästa Minecraft? Jo. Det är så att eftersom att Minecraft inte har något direkt slut eller någon liksom sista boss, vad som helst, vad man nu skulle vilja säga, så finns det faktiskt ett sätt jag tänkte kunde bli lättare, och här har ni typ av annat kyrka som jag testat. I alla fall, det skulle finnas ett sätt som skulle göra det mer intressant. Jag skulle kanske förmodligen kunna komma upp med fler videos snabbare, roligare förhoppningsvis. Mer saker som man gör i videon. Så vad är då frågan på, eller vad är då svaret på den här frågan? Hur vi skulle kunna få det bättre och snabbare? Jo, jag tänkte göra så att jag sätter mig ner och gör en lista med objektiv eller mål, eller någon målriktning, det vill säga saker jag måste göra på den här let's playen, världen eller whatsoever. Allt ifrån att skapa en fackla till att hoppa i vatten eller gå ner i nether, titta på solnedgången, titta på månen, vad som helst, att slå en kyckling, vad som helst. Och det är just där ni skulle kunna komma in för att göra det lättare, mer intressant, känna att ni är här med mig i ett och samma kanal, en och samma kanal som åt en annan, tänkte jag säga. Men vilket fall som helst, det är där jag tänkte att ni skulle kunna komma in, och det hade varit underbart kul till att börja med, och förmodligen väldigt, väldigt intressant och roligt att se på. Jag kommer förmodligen kanske också då nämna de som har lagt till några punkter som kanske jag vill inte lova någonting, men i alla fall hur vi ska göra det här. Jo, nu börjar det bli kväll, så
hur vi ska göra det här, det är att ni skulle jättegärna få kunna lämna en comment eller liksom lämna era roliga och intressanta förslag nere i comments sectionen, eller så skickar ni ett PM till mig på YouTube. Och så får jag börja jobba på den här listan då och hitta punkter som vi ska klara oss av genom säsong 2. Och så ska vi se till att bandmän göra dem sen också. Så förmodligen kommer det upp ett klipp så fort som möjligt. Som sagt, lämna era roliga och intressanta förslag nere i kommentaren. Eller skicka ett PM på YouTube. Tills vidare får ni ha det bättre än bäst. Ha det. Hej.